var det nu igen? Just det. Roligt. Fan, folk kan idag alltså. Hur öppnar man den som banan? Gör man så här? Så, det gick! Ja, det var som att man öppnade banan. Mm. Tänkte jag väl det. Hmm. Bananer är blöta, blåbär är blå. Nice att man inte behöver ta betala. Mm. Ja, det är gratis smak kan jag säga. Okej, jag måste gå på toa. Vad fan är det, bananskal? Innan jag går på toa. Man måste ju dricka, annars går det rakt igenom. Mm. Ja, för att gå på toa måste man ju bli pissnödig. Ja. Bora.